Ja, på lördag är det exakt 2 år sedan Ryssland inledde sin fullskaliga invasion av Ukraina och president Zelensky har gång på gång poängterat vikten av fortsatt stöd. Och under morgonen så har tidigare partierna presenterat just nytt stöd, ett rekordstort stödpaket då från Sverige. Så här sa försvarsminister Pål Jonson. Genom stödet till Ukraina så investerar vi också i vår egen säkerhet. För skulle Ryssland vinna det fruktansvärda kriget så skulle vi få väsentligt större säkerhetsproblem än vad vi har idag. Och det 15:e stödpaketet är utformat specifikt efter Ukrainas behov. Därför innehåller det just då artilleriammunition. Det kommer också innehålla luftvärnssystem som Ukraina behöver väldigt mycket här och nu. På plats där vid presskonferensen så fanns vår politiska kommentator Ann Tiberg. Välkommen Ann. Ja, vad var det egentligen som presenterades av Tidöpartierna? Ja, det är ju precis som försvarsministern säger. Man har lyssnat på vad Ukraina säger att de behöver. Och det är ett paket som består av flera delar. Och den största delen, ungefär 3 av de här 7,1 miljarderna, går till markstridsvapen på olika sätt. Och den stora delen är det här med ammunition som alla pratar om nu, 155 mm artilleriammunition. Men där ingår också sånt här som pansarvärnsskott och granater som man tydligen inte har skickat särskilt mycket tidigare. Så stödet är på 7,1 miljarder. Hur ser fördelningen ut här då? Ja, men 3 miljarder ungefär på den här artilleriammunitionen. Sen det tycker jag är intressant att, det har ni inte med här, men stridsfordon 90 lägger man ungefär 1 miljard på. Och det har man ju tidigare skickat det man redan har. Nu börjar man låta Ukraina köpa direkt från tillverkare stridsfordon 90. Och det är jätteviktigt för Ukraina och en stor förändring. Att man inte bara skickar sånt som redan ligger på hyllorna. Det gäller även andra delar av det här faktiskt. Att det kommer att ske tillverkning och försäljning direkt från så att säga, tillverkningen. Stridsbåt 90 som ni har skrivit upp här, 10 stycken, det är också ungefär 1 miljard som jag förstår det, som då också är en helt ny sak som Sverige gör. Och det beror på att Sverige ingår i någon ny internationell koalition som har ett maritimt, en maritim inriktning. Och där finns alla de här stridsbåtar, gruppbåtar och undervattensbåtar. Det största stödet hittills, det har man tryckt på. Så här mycket har inte ett enskilt stödpaket sett varit tidigare. Hur eniga var Tidöpartierna när de presenterade det? Det finns ingen oenighet kring det här. Tvärtom har man också riksdagen med sig och har informerat riksdagspartierna i förväg. Sen finns det en och annan som tycker att det skulle ha satsat ännu mer. Det kommer ju en till presskonferens idag på Berga örlogsbas som Ulf Kristersson, statsministern, ska leda. Vad kommer man att presentera där, tror du? Jag tror att man kommer att åka stridsbåt 90 framför kamerorna så att vi får bilder på de här båtarna. Aha, som ska bara det alltså? Att det blir en sorts fototillfälle. Sen kommer det säkert där att komma en hel del frågor om andra saker. Inte minst kanske nyheten om att Ungern röstar om något och ansökan på måndag. Den presskonferensen är ju klockan 14 då. Precis. Tack så mycket. Så länge, Ann Tiberg. Vi ska fortsätta prata om det här stora stödpaketet. Hur kommer det att påverka Ukrainas försvarsförmåga framöver? Överslutnad Joakim Paasikivi, lärare på Försvarshögskolan, är här igen. Välkommen tillbaka. Tack. Välkommen. Ja, du har hållit dig uppdaterad här under morgonen och förmiddagen kring det här nya rekordstödet då från Sverige till Ukraina. Vad betyder det för ukrainarna, det här nya stora stödet? Det absolut viktigaste nu på en gång kortsiktigt är artilleriammunition. För de problem Ukraina har vid fronten, där ryssarna trycker på oerhört hårt och tog nyss av Divka, beror väldigt mycket på att ukrainarna har inte tillräckligt mycket artilleriammunition för att kunna skjuta tillbaka. Och då har de bara sina FPV-drönare, sånt som man kan precis i stridszonen använda. Men man kan inte skjuta på ryska artilleriet, man kan inte skjuta på ryska tillfartsvägar och då blir det väldigt svårt. Hur fort går det? Nu har vi presenterat det och beslutat om det presenterat det. När finns de här pjäserna hos Ukraina? Ja, det beror ju alldeles på var någonstans de finns nu. Alltså, finns de i förråd, då blir det bara en logistikfråga. Då är det ju fråga om dagar, veckor kanske, veckor, för att då ska de bara transporteras. Sen ska de genom över gränsen. Nu är det polska bönder som blockerar vid gränsen mot Ukraina. Det är problematiskt där. Man kanske får välja annan väg. Men allt det här görs ju inom ramen för
ja, stödgruppen för Ukraina, alltså den här 50 plus nationers koalitionen som samlas i Ramstein då och då. Mm. Så att det där kommer säkert att lösa sig. Sen har ju den tjeckiska presidenten Petr Pavel sagt att det finns en 500 000 155 mm granater någonstans utanför EU som han behöver hjälp med finansiering för att frakta. Så att frågan är bara, när kan man rent fysiskt flytta på grejerna? Mm. Men det är lite, veckor. Mm, men lite märkligt, så man vet inte exakt var de här befinner sig, men utanför EU bara. Ja, precis. Mm. Och det finns ju andra producenter, så Sydafrika, Taiwan, mm. Sydkorea och andra, som har kanske dragit sig också för att sälja till en krigförande part. Alltså mm. den argumentationen har vi hört förr. Mm. Vi noterade där på Anns lista stridsbåt 90, 10 stycken sådana ska man skicka, och det är väl det som man ska presentera mer om sen på Berge eftermiddag. Men var och hur kommer Ukraina att använda de här? Ja, det finns ju ett stort behov. Ja, man gränsar till Svarta havet och man har ju floden Dnipro som mm. har ett stort floddelta som rinner ut i Svarta havet. Så hela den här maritima miljön, det är inte så att den påminner om svensk skärgård. Men en del av samma problematik finns. Alltså den här övergången mellan grundvatten och land. Där är ju de precis vad man behöver mm. för att kunna köra. De är dessutom rätt stryktåliga och snabba och välbeväpnade. Så att mm. ja, hela det här området så kan de säkert göra ett mycket bra jobb. Precis. Men kanske också för att skydda Ormön med de minor som också ska följa med i parketet. Så att mm. det finns en rad användningsområden. I helgen så var ju president Zelensky på den här säkerhetskonferensen i München. Och där betonade han alltså hur mycket brist man har på vapen. Och så här sa han. Unfortunately, keeping Ukraine in the artificial deficit of weapons, particularly in deficit of artillery and long-range capabilities, allows Putin to adapt to the current intensity of the war. This self-weakening of democracy over time undermines our joint results. Mm, han nämner just långdistansförmåga. När det här väl är på plats, hur mycket skillnad kommer det göra? Ja, de här svenska vapnen handlar inte särskilt mycket om långdistansförmåga. Det här är i det direkta stridsområdet. Och artilleriammunitionen, även om man skjuter med de relativt fåtaliga Archer-pjäserna eller de andra, så rör det sig inte mer om kanske 5 mil mm. runt så, mellan 2 och 5 mil. Det man behöver är avsevärt längre. Och då blir det ju olika typer av raketammunition eller sånt man hänger på flyg. Här diskuteras det i USA i det här paketet som nu ska upp till omröstning i representanthuset när de är tillbaka från ledighet om någon vecka, om det också ska vara med fler attackhems-robotar med en längre räckvidd än 30 mil. Och då kan man i så fall slå mot mål på hela det ockuperade området. Men än så länge så är det tyska Taurus-robotar, amerikanska attackhems som behövs. Mm. Du nämnde Avdiivka som nu ryssarna har tagit. Hur viktigt är det för resten av kriget? Ja, just Avdiivka har inte någon jättestor betydelse. Om inte ryssarna får en bräsch någonstans så kan rinna på. Det finns inga tecken på det. Men från rysk sida trycker man nu på väldigt hårt upp mot Kupjansk. Man gör det i trakten av Bachmut, man gör det i trakten av Robotyne. Och sen försöker man få bort den ukrainska styrkan som har gått över floden i Krynky. Och här saknar Ukraina artilleriammunition. Alltså man har kanske en tiondel av det som ryssarna skjuter. Men du sa att Avdiivka inte var så viktig, men de har ändå försökt hålla ställningarna väldigt, väldigt länge där. Och först nu så backar man tillbaka. Varför gör man det nu? Alltså därför att det blev ohållbart. Stan finns inte längre. Den är i princip bortskjuten. Och då just i det här ojämna styrkeförhållanden med artilleriammunition så blir det ohållbart att stanna kvar. Och här har ju man från Ukrains sida också sagt att det viktigaste här är att rädda de ukrainska soldaternas liv. Ryssarna har ju kastat in resurser för det här och förlorat fler stridsvagnar än vad svenska armén har, till exempel. Så att man har satsat med, det finns själv ryska bloggare som har sagt att de har förlorat 16-17 000 stupade på den ryska sidan, bara för en stad som är lite större än Arboga. Mm. Det är ju väl mer än vad Sovjet blev av med under alla åren i Afghanistan. Ja, visst. 10 år i Afghanistan var färre, det var runt 15 000 sista. Så hur pass starkt är Ukraina just nu vid de här fronterna?
Ja, tillräckligt för att hålla stånd, förmodligen. Alltså det finns inga omedelbara tecken på att det skulle bli någon stor rysk ett stort ryskt operativt genombrott. Mm. Men det finns risker, naturligtvis. Men sen ska vi inte glömma att Ukraina slår mot viktiga ryska mål på andra håll. Man har ju sänkt fartyg den senaste månaden, 2 stycken, skjuter ner ryska flygplan. Sen i januari mellan 6 och 8 stycken, varav ett extremt viktigt stridsledningsflygplan. Och man slår mot oljeinstallationer och försvarsindustri i Ryssland. Så att det är inte bara striderna på marken som kommer att fälla avgörandet. Men det krävs fortsatt stöd från väst. Det här svenska paketet är ju ett steg i det. Vi hörde om Tjeckiens upphittade pjäser. Men USA då? Alltså som sagt, vad tror vi om det? Ja, paradoxalt nog så finns det ju ett stöd både i senaten och i kongressen för ett stöd. Men sen det amerikanska politiska systemet har gjort att det blockeras av en minoritet. Mm. Och sen är det ju osäkerheten om Trump. Och den här minoriteten väntar ju på Trumps, ska vi säga, order för allting. Det är inte omöjligt att det kommer, men det går inte att räkna med. Men ur ett självbevarelseperspektiv så är det då viktigt för Europa att stödja, för det som försvarsministern sa. Det här är investeringar i europeisk och svensk säkerhet. Mm. Men du, Ukrainas nya försvarschef här nu, vad har han för plan för längre fram här nu när det gäller... Ja, det han har sagt är att nu har de gått in i försvar i allt väsentligt, för det är det man kan. Men sen har han också tryckt på vikten av att de förband som är längst fram vid fronten ska ha bäst utrustning, vara välutbildade, och det kräver också ett mobiliseringssystem som fungerar där man roterar personal så att de inte blir helt utslitna och så vidare. Så man ser framför sig ett ganska långt krig, men man hoppas ändå på att kunna bygga upp tillräckligt mycket buffert eller lager för att kunna gå på offensiven senare. Mm. Men de är beroende av väst.